Ja. Så drar vi teatern över huvudet som en mantel av trygghet. Vi märker knappast att åren går, att livet rinner. Det heter ju så. Logerna är varma och ljusa. Scenen omsluter oss med vänliga skuggor. Diktarna talar om för oss vad vi ska säga och tänka. Vi får skratta, vi får gråta, vi får rasa. Människor sitter här ute och tycker om oss. De är märkvärdigt trofasta fast vi oftast ger dem stenar istället för bröd. För att berättiga oss själva inför omvärlden så påstår vi att vårt yrke är svårt. Det är en lögn som omvärlden accepterar eftersom det är mycket roligare att bevittna något som är svårt än något som är lättvindigt. Men för det mesta leker vi nästan alltid. Vi leker för att vi tycker att det är roligt. Har vi inte roligt så blir vi sura och skyller på omständigheterna, aldrig på oss själva. Och så framlever vi våra liv i ett underbart självbedrägeri, skarpsynta gentemot andra, överslätande gentemot oss själva. Hur är det med självförtroendet? Självkänslan? Självinsikten? Det är egenskaper som knappast existerar i vårt yrke. Om någon säger att jag är bra, då är jag bra och jag känner mig glad. Om någon säger att jag är dålig, då är jag dålig och jag blir ledsen. Men vad jag verkligen är, vet jag inte. Och jag har inte försökt ta reda på sanningen om mig själv. Jag bryr mig om mig själv, men det är något annat. Jag bryr mig inte heller om verkligheten. Den är färglös och ointressant, den angår mig inte. Krig, revolutioner, farsoter, orättvisor, fattigdom, vulkanutbrott. Det är helt oviktiga företeelser för mig om de inte på ena eller andra sättet har med den roll jag just nu arbetar med. Ja. Det finns aktörer som påstår att de intresserar sig för omvärlden. Jag vet att de bedrar sig själva.